då är jag hemma. Och alltså det är så tomt här. Kolla. Vad skönt. Ja, här är det ju inte tomt då, men jätteskönt att få bort alla julgrejer. Så nu är det liksom borta. Jag är redo för våren. Vi var fan. Så jag måste byta ut den där grenkontakten. Men vi var handlade och jag fick hjälp av mina underbara föräldrar. För att det är inte ekonomiskt bra ställt just nu. Som många andra i januari. Men ja, det här köpte jag i alla fall själv. Mina egna pengar. Det var så länge sedan jag sa, mamma har handlat mig. Tamponger. Tandkräm. Det här är från Dollarstore. Och alltså de här köpte jag hela tiden, alltså för flera år sedan. När Dollarstore inte fanns i Uppsala så åkte vi till Söderhamn och handlade på Dollarstore där. Vi tog liksom en dagstripp dit, handlade på Dollarstore för tusentals kronor och åkte hem. Det var som vårt lilla Ullared, eller så här GKs. Men nu har de här kommit tillbaka. Jag har inte sett dem på jättemånga år. Det är så jättegoda alltså kakor typ. Alltså jättegott. Och så får man typ så här nagelstickers. För jag har ju såna här nagelstickers sen innan. Från de här. Jag tror den där kostar typ 30 eller något. Och sen min bästa majs. Så. Och åh, så köpte jag en ram. Så vi ska sätta in Playboy-affischen. Finally. Vi handlade på Ica Maxi. Köpte flingor. Och sen två stycken såna här tortillas. 10 kronor styck. Så bra. Nya Red Bull. Och nya Nocco. Oh my god, det är så... Jag hatar ju fläder dock och äpple. Så att ja, vi får se. Köpte en till sån, jag drack upp en igår. Pongelimpa. Mjölk. Två stycken sån smör. Jag köper alltid två för att då kan jag ha in en i kylen och så fryser jag in en så jag har till senare. Och sen nässpray. För det som inte har varit så här. Jag har verkligen sugit i mig det absolut sista. Och babybell. Så det var det som inhandlades. Och så när jag lämnade grejerna till förrådet så hämtade jag ju hem. Alltså de grejerna som ska vara min liksom dekor. Eller vad man ska säga. Min Barbie hat. Här, jag och Frida. Och sen den här som jag har stått på bänken här. Den här lilla som jag gjorde själv. Man ser ju typ inte, den är så himla fin. Mina LaxTon-lyktor, så kan jag ställa dem framför tvn igen. Och sen två stycken stekpannor som är helt oanvända. För att mina är ju, alltså det var länge sedan de var... Det var färdigt med dem. Den ser lite som ut så här. Den är helt, alltså, förstörd. Men de här är så himla fina för att det är vitt inuti. Alltså, ni ser ju. Oh! Så det där blir ju pasta. Så nu har jag, de här matchar mina... Oj, det är glitter här. Jag får diska dem innan. De matchar mina kastruller. Så det hämtade jag från förrådet. Och sen så var vi jättesnabbt hem till Kim och Pontus. Och jag har ju kollat på de här så länge. Och var såhär, nej men jag ska nog inte beställa dem. Och sen hade hon beställt till sig. Och sen beställde hon till mig också. Och det är de här Sailor Moon-drycken. Alltså de är så fina. Jag vet inte vad jag ska ta vägen. Det här är litchi.
Eller litche. Jag har ingenstans att ställa saker nu. Här har vi strawberry. Det är liksom så här vatten typ. Alltså, det står jordgubbsläsk, men det är typ, jag har för mig att det är typ så här bubbelvatten. Här har vi päron. Oj vad gott. Här mango. Så söt. Och sen den absolut finaste, the main character. Ser ni? Och det här var pomelo. Okay. Så att jag tänker väl typ så här, de här kommer ju vara, det är de här som är finast, så de kommer ju vara liksom min så main display. De andra kanske jag smakar, men jag kommer absolut spara burkarna, de är ju så fina. Men okej, det var det. Så nu ska jag in med allting. Och jag är jättetrött. Jag somnade så himla sent igår. Sov ganska dåligt. Och jag gör ju alltid saker bättre på natten. Så jag funderar typ på att plocka undan lite grann. Och sen, vi har startat en tvättmaskin nu också. Sen lägger jag mig i sängen och bara blunda. Och så kanske jag fortsätter med allt det här senare ikväll. För att det är en del. Jag ska skriva en lista också. Men det behöver inte ni vara med när jag gör. Men ja, vi kan fixa... Vänta, jag ska ställa in grejerna först. Det får ni vara med på. Vad mycket ni ser. Jag ska kasta grejer också. Nej, jag skulle köpa selleri. Min selleri har blivit dålig. Fan, det skulle jag köpa. Paprika, rötten. Potatisgratäng från nyår. Okej, då var det inte så mycket mer som skulle slängas. Gud, jag har majonnäs. Åh, vad gott. Jag ska äta korv och pommes ikväll. Så då kanske jag kör lite doppa i majonnäs och sen saltgurka. Jag börjar tycka om saltgurka, det är jättekonstigt. Yes, då ska vi ställa in... Där. Och. Jag hittar den. Babybel. Ska jag öppna upp. Jag har en specifik låda för bara babybel här inne i kylen. Ingenting annat får ligga där. Och det är liksom den här. Som jag hänger på. På hyllan. Så. Okej, då så slänger vi in den här i frysen. Det här ska jag in i badrummet. Lägger jag bara det så länge. Men ja, då ska vi se. Ska vi fixa tavlan. Just det, jag måste hämta ståltråd. För att jag har ju satt upp, ni kommer ihåg att jag satte upp en krok där. Men... Den här jäveln är ju liksom två där. Så jag ska sätta en ståltråd mellan här så att den kan hänga. Och det är 70x100, men den där är ju 80x60. Och det är liksom innemåttet. Så jag får ha den här passepotepetön utanför liksom. Och den här var det rea på, för den här kostar bara 90 kronor. Okej, upp till bevis nu. Alltså jag fick sätta en massa buntband bakom för jag hittade ingen. Och sen såg jag att det har blivit värsta fläcken. Här. Alltså fan. Jag köpte liksom den här posten på Tradera. Men då fastnade jag igen. Fan, jag kanske skulle ha lagt till den där. Jag skulle ha lagt den vita i bakgrunden. Vänta, jag kommer snart. Jag ska lägga in den här vita... pappret. Okej. Okay. Då försöker vi igen. Ja, det är mycket snyggare. Nej. Nej, men jag kommer börja gråta snart.
Den här är fan för stor. Oh my god. Åh nej. Man ser fläcken jättemycket. Alltså nu kommer jag börja grina. Jag måste flytta på kroken. Oh my god, jag har superlimmat fast den där i fucking kroken. För jag testade ju att låta den stå bara så här först. Men den kan inte riktigt göra det. Och jag tycker att det vart inte jättefint. Jag vill gärna ha den upphängd på väggen. Alltså den här jävla fläcken var ju jättesorglig. Usch vad ledsen jag blir. Ska jag behöva försöka hitta en ny... Ja. Ska jag behöva försöka hitta en ny sån här jävla poster? Alltså den här stackars jävla väggen alltså. Jag kommer behöva göra om så mycket när jag flyttar. Om slash när. Aha, då är det bara limma fast den här igen då. Då får vi se när jag kan hänga upp den där. Kanske någon gång i natt, vem vet. Så där, nu har det gått tid som ni ser. Jag har fått upp tavlan. Jag var kanske inte jättenöjd. Men det är faktiskt skitsammande. För det här känns så klint att få bort den från... Alltså som sagt, jag testade ju att luta den mot... Alltså låta den stå och luta mot väggen. Men det kändes så plottrigt på något sätt. Alltså hela mitt hem är plottrigt. Men jag vet inte. Men den här jävla fläcken. Gud, jag stör mig så mycket på den. Och sen så ser man kroken där uppe. Ja, så jag kanske får måla den vit eller någonting. Jag vet inte. Men så här blir det i alla fall. Jag ska byta ut min dörrmatta. Den här fick jag i julklapp. Av mamma och pappa. Så den ska jag lägga där. Men jag ska få bort massa grejer först. Jag måste ner i, som sagt, i förrådet. Och jag insåg. Oh my god. Jag insåg att... Som sagt, jag har ju plockat ner, när jag tog hit alla liksom julkartonger, så när jag plockade upp julgrejerna så la jag ner grejer som inte var jul i julkartongerna. Och jag trodde att jag fick med mig allting hem idag, men det har jag inte. Det fattas grejer. Det fattas brickan som stod här, som jag gjorde själv, och lite annat smått och gott. Så jag måste tillbaka till förrådet. Kul. Men då kanske jag kan ta med mig lite grejer här från mitt förråd här. Och ta dit. Så det måste jag ju typ lösa ganska snart. För att det är väldigt tomt på mitt bord. Är det tomt? Det är liksom inte tomt. Men inget av det här ska ju vara här. Det är bara lampan som ska vara här. Så att det är väldigt tomt. Men alltså det ser ut som att jag inte har kommit någon fucking stans. Men det har jag, oj förlåt. Här har vi sopor som jag ska kasta. Jag plockade ur grejer ur städskåpet och insåg då att min den här Pink Stuff Floor Cleaning har spruckit i botten, så att det har liksom runnit på vägg. Alltså hela den där är rosa. Det är så runnit ner. Så att nu måste jag liksom ta ut allt här. Och göra, alltså städa här inne igen. Det var inte länge sedan jag städade här inne. Ja, på den här har det också runnit. Shit alltså. Undrar om inte jag ska plocka ut de här. Det tar jävla mycket plats där. Men så att det här måste jag liksom göra nu. Och då kanske jag fixar ordning lite grann. Här då. Men vad mer? Det känns så himla tomt här nu. Jag la med våra tofflor som vi har när vi går ut dit i den här. Så att man får bort liksom från... Ja, härifrån.
Och så ska jag göra om lite bland mjukisbyxorna. Jag ska lägga undan alla som inte är rosa. Jag ska bara ha rosa framme. Det är liksom mitt mål nu att jag ska bara ha rosa framme. Och den här förstör ju lite grann. Okej, okay, jag får ta det sen. Herregud att jag ska inte kan hålla mig till en grej. Okej, okay, då kliver vi över soporna igen. Och det här ska till förrådet. Och ska nu kika på... Kommer ni ihåg hur det såg ut här innan? Jag hoppas det. För att nu, mina vänner... Ser det ut som ett normalt hem. Alltså... Hur fint. Och allt är liksom så rosa och fint. Och så är det en massa bakgrejer där uppe. För det är så här... Jag bakar inte särskilt ofta så det kan vara ganska högt upp. I de här skåpen har jag inte gjort någonting. Och jag planerar faktiskt inte att göra någonting där heller. Här i. Vart det så här. Så här är lite så här. Lite mat, lite frukost. Ja. Det är typ det. Så översikt på liksom nudlar, lite soppor. Havregryn, majs. Potatismos. Ännu mer havregryn. Ris. Knäckebröd. Gröt. Här under har jag pasta. Gröt. Kaffe och boj. Så det här är bara så här. Där kan jag ta. Jättebra. Och här inne. Vart jag jättenöjd för det känns så himla cleant nu. Ja. Bara så här. Så simpelt var så här. Det här är mina maskiner. Eller maskin. Och sen här då har vi locken. Lite så grytunderlägg. Här är det ras att säga. Men, ja. Protein, BCAA, PVO, allt sånt. I den här har jag mina plastsugrör som jag tar med mig när jag åker iväg. Oftast till jobbet brukar jag ta en näve sådana här och lägga i jobbväskan. För jag grejer inte pappsugrör så det går inte. Här är pasta för det fick inte plats i den där. För den var liksom för hög. Stekpannor. Ja. Så. Jätteskönt. Och så går vi upp hit. Och här ser det lite rörigt ut. Men det är ändå så här ganska... Här får jag plats med grejer. Här får jag plats med lite grejer. Och här har jag bara så här te. Alltså te och sen så massa varm choklad. Det är det enda jag har här. Jag har jättemycket te. Och sen så lite så skafferivaror. Och typ... Alltså... Lite lakrits. Godis, chips. Ja. Jag vill inte köpa på mig så mycket chips och sånt. Så att är det här fullt. Då får inte jag köpa något mer. Fattar ni? Det är jättebra. Så att jag ska äta upp det här innan jag köper något mer. Men det är väl typ det enda jag har gjort egentligen. Här inne ska jag ordna också. För att här är det lite. Sådär. Då kan jag faktiskt ställa upp denna. För jag glömmer bort att jag har den. Jag kan ställa den där. Så cute, vad mycket ni såg. Men nu ska jag göra rent där inne. Så jag ska fortsätta lyssna på podd. Och sen ska jag ställa där inne. Nu får det nästan vara nog, känner jag. Kommer ni ihåg att jag var så här, men jag kanske ska lägga mig ner och så blunda lite. Det gjorde aldrig jag. Och jag är typ glad att jag inte gjorde det också. Det hade inte slutat bra alls faktiskt. Jag kan gå igenom vad jag har gjort. Jag har ställt i städskåpet. Hej. Så att jag har städat hela så. Rensat lite grann. Så att nu är det liksom. Det ser ju fortfarande stökigt ut, men det är inte lika stökigt. Tut tut. Tack. Ja, här, jag vet inte vad jag ska göra med den här. Jag ska hälla över den i någonting annat. Eller, fan. Här ser typ samma ut, men jag fixar det här. Så det är lite så här vårigt och lite så
bubbel och choklad eller rosa. Det här vet jag inte vad jag ska ha någonstans, om jag ska vara helt jävla ärlig. De här vet jag inte heller om jag ska kanske ställa ner i kylen då för att kanske dricka. Kanske testa på TikTok, jag vet inte. De andra två, de finaste, de ställde jag här. Jag är inte helt nöjd med den här konstellationen. Jag vet inte. Ja, jag vet inte. Den här fick jag i julklapp av min kille. Den fick jag också i julklapp av honom. Och den fick jag även i julklapp av honom. Och så fick jag den där i julklapp av honom för ett par år sedan. Så himla fint. Alltså. Oh. Men då, jag vet inte vart jag ska ha min. Dels den här. Och sen min Doja Cat. Skiva. Jag vet inte vart jag ska ha. Och här känns det så här. Jag vet inte vad det är som hände på köksbordet. Den här ska jag dela upp och frysa in. Min dator. Ja. Det här fick jag ju dricks av en gäst. Alltså. Ja, jag vet inte, det var jättekonstigt. Det är en kedja. Men. Så att, ja, jag vet inte vad jag ska göra av den. Och här, det är fan, alltså det är lite stökigt lite överallt. Vad är det? Ja, okej. Okay. Jaha. Nej men, gud vad du pratar här. Ska du hoppa upp? Ja. Jag ska i alla fall ta lite såna här choklad donuts. Alltså det är ju bara choklad. Det är inte donuts. Det är bara choklad. Tror jag. Jag tror jag ätit en. Jag vet inte, ja. Och ska jag dricka mjölk till, för jag kan typ inte äta choklad utan att dricka mjölk. Det är så jävla gott. Okej. Okay. Ja, men nu vart den där håring. Ja, det är lite liksom. Oj. Här är lite sopa. Jag slängde ut sopa på uteplatsen. Här är så. Ska slängas. Jag ska skura när jag har dammsugit allting. Jag har dammsugit den här delen av hemmet. Jag har även fixat och liksom dammsugit längs med här. Och det var trevligt. Bytt ut den där grenkontakten så jag får plats med flera. För jag vill ju hämta upp någon mer liten. Ja, så. Den här jävla tavlan är alltid sned. Jag vet inte om den är hemsökt eller någonting. Ja. Och. What else? Jo, jag tog bort alla mjukisbyxor som inte var rosa. Så att nu är det färre. Här. Det är liksom inte överflödigt. Jag gillar fortfarande inte hela den här konstellationen med. Ja, det här. Det ser så jävla fult ut. Jag vet inte. Men här känns det väldigt skönt att det är liksom tomt, så man kan röra sig här. Jag vet inte om jag ska lägga någon matta här. Alltså typ en dörrmatta. Här skulle det vara fint att ha den där Barbie-mattan. Alltså egentligen. Jag undrar om jag ska lägga den där. Kanske. Jag ska tänka på saken. Och sen så, ja. Sen var det väl kanske inte så mycket mer. Varför är det tänt här ute, undrar jag. Jag vet inte. Ah, vi släcker här. Jaha, nu har jag lite tvätt att hänga undan också. Men det får jag fan göra imorgon. För att nu. Jag känner att jag kan inte. Jag har ändå gjort ganska mycket. Men jag måste liksom samla mina tankar, mig själv. Jag ska putta in den här jävla madrassen. För att varje gång man sitter här och lutar sig mot väggen så åker den här. Vad är det här nu då? Jaha, den ska sitta där uppe. Ni ser här, åker den ner. Den här ska sitta och hålla upp den där slingan. Men det är väldigt svårt att nå upp dit för att jag är inte så där lång. Ja, jag lägger den där så får jag ta det sen. Ja, jag ska väl bara fixa ordning här i sängen. Äta min choklad och kolla på någon serie kanske. I don't know. Och bara hoppa.
hoppas att jag går upp imorgon någon gång. Det är så, har inte jag någonting planerat, då går jag inte upp. Då går jag inte upp. Vi får se hur det blir. Men vi hörs sen. Sådär. Jag är typ klar. Jag har inte skurat. Det är väl typ det enda som jag har kvar. Men jag är ändå relativt klar. Jag har tvättat håret också. Det är därför jag ser ut som ett troll. Nu väntar jag egentligen bara på att min kille ska komma hit. Så jag ska tända lite ljus och bara ha det mysigt. Det är jättevarmt. Oj. Gud vad rädd jag blev. Min granne kom. Jag tycker att det är jättevarmt. Så jag vet inte om jag ska öppna dörren lite grann. Så. Ja. Men alltså, ni ska få se. Jag har bytt lakan. Jätteskönt. Jag har inte gått ner och kollat lampa ändå, för det får jag göra en annan gång. Här ligger fortfarande grejer som jag inte vet vad fan jag ska göra av. Så här ser det ut här. Jag håller på och diskar. Golvet är liksom dammsugit. Som sagt, jag ska skura, men jag har inte kommit dit än. Det där ska jag ta hand om. Jag ska tända ljus. Men här ute. Det här ska ner i förrådet. Och även den. Jag har lagt till nya mattan. Så fint. Ja, det är väl det. Här inne har jag lite tvätt som ska läggas undan. Men annars är det liksom allting i sin ordning. Så att jag tänker att jag avslutar den här vloggen här. Så tusen tack för att ni har kollat. Sorry att det är så jävla rörigt hela tiden med mitt material. Men det är så det är på den här kanalen. Hur som helst, ni får se jättebra, så hörs vi i min nästa video. Hejdå!